Kan ni vinka hej? Hej! Ett kort! Ja, ni håller på med korten. Ja. Vad ska vi göra idag? Skruv! Ja, vi ska skruva. Ja. Vad ska vi skruva då? Bebisens. Ja. Bebisens vadå? Bebisens säng. Ja. Ja, var står den någonstans då? Där. Ja, kan du visa? Ja. Hej! Står den här ute? Hej, bebisen! Här står den. Välkommen till vecka 27. Och som Leo och Mattis har berättat så ska vi idag alltså skruva spjälsäng. Leo och Mattis. Ja. Tror ni att det är en syster eller en lillebror i magen? Ja. En bror? Ja, bror. Aha. Ska det bli roligt att få en bebis? Ja, det är jag. Mattis? Det är jag. Ja, ni håller på och snickrar. Stör mamma er mitt i snickringen? Det är. Ska bebisen sova där? Ja. Nu kan vi gå. Kom, ska vi gå in med den? Åh, vad bra att ni hjälps åt. Får du plats, Lea? Bra. Nu så. Oj! Oj! Nej, jag... Vill du också? Ja. Vill du också testa? Var den skön, Lea? Ska bebisen sova där? Ja. Tänk när ni sover i en sån här tillsammans. Ja. Åh, vad mysigt. Tror ni bebisen blir glad över sängen? Ja. Och att den av hennes bästa stora syskon som har skruvat den? Ja! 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 Det är pappa. Nu har vi krypit ner i soffan. Ja, och så. Vi kom på det att nu är vi mer förberedda än förra gången. Ja. För nu har vi en möbel. En säng. En säng. Ja. Mm. När tvillingarna kom hade vi ju ingenting typ. Nej. Så att nu är... Det känns skönt att vara igång med det. Det gör det. Verkligen. Vi har köpt lite kläder här veckan. Ja. Lite barnkläder och... Mm. Och så har vi köpt en åkpåse. Och så har vi köpt en... Då har vi visat lite grejer vi har köpt. Ja, vi har visat. Men åkpåsen har vi inte visat. Nej, åkpåsen är ny. Och inte sjalen heller. Jo, den är visad. Du har visat också. Är inte den nya? Nej, den nya. Köpt två sjalar. Nu är vi på Kea. Ja, nu har vi det. Men så fick ni se lite grann hur vi gör med Leia och Mattis. Att försöka förbereda dem på att det ska komma en till person till våran familj. Exakt. Jag tycker att det är lite svårt. Ja, det är lurigt. Och det är något som har varit... Hela den här graviditeten tycker jag har varit... Andra graviditeten är typ ett stort, dåligt samveteshål. Man får dåligt samvete för att man inte orkar leka med barnen som man brukar. Och man får dåligt samvete för att man inte hinner tänka på graviditeten som man gjorde första gången. Mm. Det är svårt där att bolla graviditet och när man har barn. Ja, det är det. Och jag känner ju också att... Ja, men jag känner lite lika fast för minst... Alltså jag orkar leka med barnen, såklart. Ja. Men då känner jag att jag orkar vara med dig lika mycket för att jag måste vara med barnen mer för att inte du orkar. Precis, förra gången så kunde ju du passa på mig liksom. Exakt, och nu kan inte jag göra det lika mycket. Nej. Och sen då så ska man försöka lista ut hur man ska göra med syskon. Ja, och så ska man få in till en till plats i familjen. Mm. Alltså bara det är ju, jag tycker det är en läskig tanke. Ja, att vi ska kunna älska någon lika mycket som man älskar Leia och Mattis. Precis. Men de, som ni märkte på filmerna, de är jättepeppade på en bebis. Ja, de tycker det ska bli kul. Det vill de ha. Ja. Sen får vi se hur det går när de kommer. Men vi brukar försöka prata med dem varje dag nu nästan om bebisen. Mm. Och de brukar få peta lite på magen och de får känna prata på... lite med magen och så. Ja, det vill alltså, vi sätter ju absolut inga gränser på att de inte får göra något. Nej. Alltså vi vill ju att de ska känna att bebisen är deras lika mycket som det är våran. Precis. Att de inte behöver slåss om det liksom. Mm. Så de klappas och pussas och kramas. Och... Mm. Men vi tvingar dem heller inte till det. Nej. Alltså det är helt upp till dem vad de vill och inte vill göra. Och så tänker vi att det får bli när bebisen kommer också. Mm, exakt. Nu ska vi chilla. Och äta fruktsallad. Äta fruktsallad.
titta på alla nya serier som har kommit. Ja. Hur många som helst. Men ha en bra vecka. Ja, så syns vi snart igen. Hej då.